jag är här som några granne. Är vi några stycken som samlas här idag? Ja, var Barbro en god granne? Mycket god granne, vill jag påstå. Och en kär kamrat. Nej, de gånger hon var hemma. Ja, men det var hon väl ganska ofta? Ja, i och för sig. På de senare tiden blev det mer. Ja. Det gjorde det. Vad skulle du säga att hon har betytt här för bygden? Allt. Järvsö har nog inte funnits där är idag om inte hon har varit. Helt klart. Och det är vi nog många som är överens om. Att så är det. Man slår sig av att när man talar med vem som helst här så är alla så glada och tacksamma över Barbro och verkligen älskar henne, känns det som. Ja, men det gjorde vi. Eller ja, verkligen. Hon var fantastisk. Och min man var klasskamrat och vi bodde grannar, så det är klart det var väldigt mycket. Mycket roliga minnen vi har. Berätta något. Mycket glada fester har vi haft tillsammans. Med henne och hennes mamma var med bland annat. Och så det har varit fin kamrat har vi haft i byn. Vad tycker du var hennes stora, vad ska man säga? Ödmjukhet. Och rädda om alla människor. Sa aldrig nej någon gång, utan var väldigt... Gick i sin kepa på ICA och handlade som hos alla andra. Helt fantastiskt, tycker jag.